Ja, nu ska jag och Monza åka och köpa lite Red Bull. Vi är asfräna. Och vi ska köpa det på ICA Maxi. Destroy. Det var någon jävla fläkt eller något. Nöjd eller? Jag tror fan inte det. Jag smakar lite mycket äpple kanske. Det är typ den. Det är väl den. Ja, nu ska jag provsmaka den här nya. Eller nya, den har funnits förut men jag hittar den nu. De har bytt loggan lite. Burn, apple och kiwi. Eller kiwi. Jag smakar den lite här då. Ja, den smakar ju lite äpple. Och, ja. Jag har den smakar lite så här äpple. Ja. Ja, de var inte så jävla god, jag ska erkänna. Det är helt okej. Helt okej att dricka. Men inget att rekommendera. Ja, men vi åker nog därifrån. Nej. Ja, jag sitter bredvid mig. Det låter väl trevligt. Jag tycker det också! Då är vi på drive-in i McDonalds. I Mora. I McDonalds. Ja. På Mora. Ja, på Mora. I McDonalds. Vad ska man ha? Vad ska man ha? Vad ska man ha? Vad ska man ha? Ja, tar den tjockaste. Nice. Det är det tjockaste jag har. Fan. Tja, ta en El Maco. El Maco meny? Ja. Vilken? Cola. Vad gärna? Ja, en lilla menyn med cheeseburgare, tack. Vilken? Vad sa du? Vilken? Milkshake, choklad milkshake. Tyvärr, min kemmaskin fungerar inte efter två. Ja, men då tar vi cola. Någonting annat? Två påsar hot wings. Ja, någonting annat? Nej, det är bra så. Vem då? Vem var full? Får se. Nej. Det är kul. Skrattar som fan alltså. Oh, extremt. Cheeseburger. Bingar. Måste du vara så jävla arg hela tiden? Kan jag.